Bilden på Victoria och Estelle, så påverkas prinsessan Sofia. Vilken underbar bild! Nästa år blir en spännande tid för vår svenska kungafamilj. Då kommer nämligen en ny bebis, den fjärde i raden av barn till prinsessan Sofia och prins Carl Philip. Prinssönernas reaktion. Sedan innan har de sönerna prins Alexander, prins Gabriel och prins Julian, som alla tre längtar efter ett litet syskon. Pojkarna har fått informationen och de är jätteglada och tycker det hela är väldigt spännande, bekräftade hovets informationschef Margareta Thorgren till Svensk Damtidning. När Svensk Damtidning frågade Sofia vad hennes tre söner helst skulle vilja ha, svarade hon: "Det var lite blandat, men i slutändan så är de nog glada för det som blir." Hovexperten blir en prinsessa. Och så är det ju. Prinsparet blir säkerligen glada oavsett, för Sofia poängterar att det hon mest ser fram emot är familjen och gemenskapen. Underbart svar! Och redan nu är det många som spekulerar i huruvida det blir en liten prins eller prinsessa. Även om det viktigaste såklart är att bebisen är frisk, är det många hovexperter som hoppas och tror att det blir en liten flicka. "Jag har känt, sedan nyheten kom, att det här blir en prinsessa. Jag är helt säker. Jag är beredd att börja betta på det. Stora summor. Jag är helt säker på det. Jag har noll intuition, så jag har förmodligen fel. Tills barnet är här kommer jag att säga att det blir en prinsessa, 100%, har Titti Schultz sagt i Nyhetsmorgon. Bilden på Victoria, Sofias längtan. Det återstår alltså att se vem det är som kommer till världen. Blir det ytterligare en son kommer Sofia däremot knappast hänga läpp. Hon har ju redan en väldigt stark och fin relation med en annan kunglig dotter, nämligen prinsessan Estelle. Sofia har ju faktiskt funnits i Estelles liv sedan hon kom till världen. Och vi har sett prov på deras fina vänskap under alla år, inte minst på sommarloven när de spenderar lite extra tid med varandra. Estelle tyr sig gärna till Sofia så ofta hon kan, vilket bara kan vara bevis på att Sofia är en riktigt fin mamma, och får hon en dotter kommer deras band att vara lika starkt som bandet mellan Estelle och kronprinsessan Victoria. Redan på väg hem från BB såg vi det. Och nu håller vi tummarna att Sofia får uppleva samma sak som Victoria gjorde när den här underbara bilden togs.